Tjena tjena, välkommen till kanalen, Pontus heter jag och vad roligt att just du har hittat hit. Idag är det dags för ett verktygstest igen. Och vad är det då för någonting då? Jo, det är en induktionsvärmare som vi har skickat till mig. Och det ska bli jäkligt kul att testa en sån här, för jag har väl haft en induktionsvärmare genom alla år egentligen. Så många gånger som man har legat under bilar eller i hjulhus på bilar och försökt få löst bultar. Ja, men det kan ju vara allt ifrån bärarmsbultar till rostiga bromsnipplar till ja, allt möjligt. Alla som håller på att skruva med äldre bilar vet ju hur jävligt det kan sitta fastrostat i bussningar och så vidare. Men, och ja, det finns ju olika lösningar på det. Dels så kan man ju dränka i rostlösare, men det brukar ju oftast inte hjälpa om det har gått, om det är så pass långt gånget. Då är det ju hetta man vill åt. Och då kan man ju antingen köra med en gasvets eller en induktionsvärmare. Och induktionsvärmare tidigare har ju varit jäkligt dyr. Men nu har de kommit ner till en vettig nivå faktiskt. Så nu kan ju faktiskt en vanlig hemmapulare som en annan också ha råd att köpa en. Så, med det sagt så ska vi ta och sprätta upp den här tänkte jag. Och se vad man får med för någonting. Är det här någonting att ha? Då får vi se det i slutet då, om jag rekommenderar den eller inte. Hur som helst, så det kommer finnas en rabattkod i beskrivningen och en länk till produkten. Så jag tycker verkligen, är det här någonting att ha nu då, så passa på att spara någon krona där i så fall. Så att nu tar vi och plockar upp den här. Sådär, då tar vi och sprättar upp den och ser vad det är för någonting. Det här ska bli kul faktiskt, som jag sa. Det här är ju som jag sa tidigare ett verktyg som jag har velat haft i många år. Men kort sagt har varit för snål för att köpt. Så därför ska det bli extra roligt att göra ett test. Det var inte så här man skulle öppna troligtvis. Tejpen satt åt andra hållet insåg jag. Titta vilken tjusig liten väska. Det var ju en liten fin låda där, hörni. Ja, det här är ju alltså vad ni får för någonting. En låda med spännen. Nej, nu ska vi se. Jo, ni får två mindre manualer. Och de är på engelska, vilket man uppskattar. Ja, det står bara lite att det är ja, men on-off och så att det är en vridlåsning här framme på det röda tydligen. För att få ur coilen, vad säger man? Tråden som man pekar i. Nu sa jag säkert fel ord. Och så står det här att man ska inte ha för tight. Man får inte linda dem för tight tydligen. Eller, ja, vi kan kolla på det sen. Samma sak här. En liten bildinstruktion mer eller mindre. Sen här ser ni ju, är det ju en massa olika trådar med. Det är allt ifrån... Nu ska vi se. Det är ju helt beroende på vad man ska lossa. Har du en större bult eller vad det nu kan vara, så är det den där eller den där. Och så vidare, så här fortsätter det. De här är ju också böjbar. Så att här kan man ju vinkla eftersom. Det var en hel hög faktiskt, så det är ju bra. Tills man... Då räcker de ett tag, så man bränner inte ut dem så fort. De här kommer nog aldrig jag med alltså. De här kommer jag nog klara mig på under tiden jag har den i alla fall. Min livslängd. Eller maskinens livslängd. De här kan du ju böja till och snurra så som du vill ha dem helt enkelt. Så att, men det kan vi gå in på snart. Ni förstår precis vad det handlar om. Så att jag behöver inte säga så mycket mer. Men här har vi själva maskinen. Oj, titta. Här fick man nycklarna med till väskan också. Så han blir inlåst. Snyggt! Han var tung. Det måste jag ändå säga. Känns genuin. Vi ska se. Nu när var det klart platsen. Han känns inte billig faktiskt. Vilket jag kanske trodde att han skulle göra för de här pengarna. Men han känns, det kändes lite viktigt. Jag vet inte vad det påverkar, men det känns bra i alla fall. När de väger mycket. Eller vad säger ni? Den är på 1000 watt i alla fall. Det tror jag glömt att nämnt. Och ja, så är det. Vi kan testa att bara sticka i en liten spiral här. Så. Så. Ja, du ser. Nu är han upplåst. Ja, det står där också. Jag tror, vet inte om det syns.
Att när klacken är här åt den upplåst, då trycker man i den. Och så sen får man i den till botten bara. Och sen klickar man i den. Så. Och sen är det inte så mycket mer. Sen är det bara att hålla in den här. Men någonting vi ska titta i beskrivningen, det är ju att det borde ju stå hur länge man ska köra. Jag hade ju i alla fall tänkt köra tills bulten är glödgad, men det kanske står något annat. Typ att man ska köra ett visst antal sekunder, det vet jag faktiskt inte. Nu ska vi se. Nej, vi chansar oss fram till den. Vi kör tills bultjäken är röd bara. Vi ska prova på ett par grenrörsbultar, har jag tänkt mig. Och även på en bärarm. Så den kastar vi upp nu. Nu tänkte jag så här. Jag har ju en gammal bärarm här. En reservbärarm till 126. Vi ska prova och skruva av, vad heter det, bromsslangen. Ja, nu ser ni, det finns inte mycket slang kvar. Men vi provar att glödga den och ser hur mycket det krävs. Hur många sekunder det tar innan vi får löst den. Så att vi provar. Vi kör på. Vi kör från det här hållet. Nu är nog jag, ser ni, det börjar ryka redan, 10 sekunder in. Oj! Det var varmt, det var tydligen stopp i slangen och den exploderade. Jag hoppas att det har varit med, det var ju mäktigt. Varm är han i alla fall. Och jag sköt iväg slangdelen. Ganska bra kan jag säga. Nu ska vi i alla fall se om han släpper. Vi gör ett nytt försök. Jag ska göra så här så att jag får värmen ifrån andra hållet istället. Så. Så. Nu testar vi igen då. Ser ni, nu ryker det på här ganska bra. Nu har jag kört i några sekunder bara. Nu börjar nippen här bli jävligt varm i alla fall. Eller rör det. Så, nu har det varit lite bättre. Nu fick vi värmen från rätt håll. Och så släppte det direkt. Ja, så här är det. Här är ett jättebra testobjekt. Det här är alltså grenröret på ena sidan på en Fiat 126-motor. Stort va? De här bultarna, pinbultarna, brukar alltid gå av. Så det är helt otroligt att de här är hel. För avgaser fortsätter ju härifrån då. Och de här bultarna går alltid av i toppen. Så här brukar man ofta få gänga om. Så att jag tänkte att vi ska testa och värma på här och se vad som händer. Ja, men sådär, då kör vi. Ni ser ju att jag har en lite för stor egentligen bygel på han. Eller slinga. Men jag tänker testa så här i alla fall. Och se vad som händer. För de brukar kunna fastna både i alltså gjutjärn och aluminium. Och den här är ju gjord för järn, alltså stål. Och inte för aluminium egentligen. Men förhoppningsvis så släpper ju gängorna här in i alla fall. Om man inte drar med sig dem ut. Men nu börjar det bolma på här i alla fall. Så förhoppningsvis så kanske vi har ett resultat här. De tidigare resultaten jag försökte få fram var ju sådär. Men vi fortsätter. Nu börjar det hända lite här. 20 sekunder ungefär, skulle jag gissa. Måste säga, han är jävligt effektiv hittills. Det är nog svårt att uppfatta på filmen, tror jag. Alltså det blir otroligt hett. Och fort går också. Det här räcker säkerligen. Nu börjar han bli röd. Jag vet inte hur väl det syns, om den syns alls, eftersom jag har så mycket ljus här nu. Ja, vi testar sådär.
Så, nu ska vi se. Tror vi på det. Och så gör vi ett snabbt kluck. Ja, han kommer. Nu kan nog ta med fingrarna här sista. Ja, ni ser ju själv hur rolig vulten ser ut. Så här ser de alltid ut. Fast ni jämnt i utgodse. Ja, ja. Den här drävar till succé det. Ja, men sådär. Då har jag bockat till en liten snirkelsnork här. Och vi ska försöka få lös själva inre delen på bromstrumman som sitter fast i spindeln. Den här kan nog sitta ganska bra. Jag tänker inte testa heller. Men vi testar hur våran lilla egna slinga här fungerar. Hoppningsvis så blir det inte så varmt så jag skjuter bromslangen igen. Varmt är det i alla fall. Oj, nu är den illröd. Kolla här snart, så får ni se. Nu funkar det jävligt mycket bättre. Jag hoppas ni ser hur pass röd och varm och härlig han var. Nu ska jag försöka... Nu, släpp han direkt. Det är det där man vill inte... Nu såg ni att han släppte. Man vill ju inte köra för stora slingor. De ska vara väldigt tight liksom emot. Så att... Eller väldigt tight, men ganska tight. Jag tänker så här, vi gör som ett sista test här. Vi ska kolla hur lång tid det tar att värma upp en 12 mm tjock bult med den här. Nu får ni inte skratta åt min lilla slinga här som är allt annat än vacker skulle jag säga. Jag tror vi släcker lyset så får vi se. Och så får vi se när han blir röd hur lång tid det tar. Så från och med nu. Nu är han glödande röd alltså. Och det här är ju otroligt bra och användbart. På grund av att du slipper värmespridningen helt enkelt. Och du behöver inte oroa dig för att det ska bli spridning, vi säger, i motorutrymme om du är på grenrörsbultar. Du slipper oroa dig för kablage, bränsleslangar och allt annat brännbart. Så jag menar, har du bilen upppissad och håller på med någonting, då är det inte kul om någonting tar sig. Då ska du försöka få ut bilen ur garaget och ja, kan man då minimera risken med en brand med en sån här, då är det väl kanon. Och dessutom centrerar du ju värmen till där du faktiskt vill värma. Så är det. Så att på det här viset är det ju en jäkla fördel jämfört med en gasvets. Så är det. Skulle jag rekommendera den? Ja, det gör jag. Det här var en kanonprodukt. Är en kanonprodukt. Det finns dock två män. Det ena, dåliga, det är att kabeln gärna fick vara 2 meter längre, tänkte jag säga. Nej, men 1 meter längre i alla fall. Han är ungefär 2 meter som man kommer behöva skarvsladd oavsett. Men det kan man kanske leva med. Det gäller ju alla... Vad heter kabelmaskiner i stort sett. Det är alltid för kort kabel. Så att det är ingenting som sticker ut på den här egentligen. Och nummer två. Det är jag. Och vad jag menar med jag. Det är så här. Det är en liten inkörningskurva innan man kommer överens med han. Och då menar jag en liten inkörningskurva. Har du kört några bultar så kommer du komma överens med han. Det är så här. Vill du släppa på en mutter till exempel. Då vill du ha den där perfekta avstånd. Alltså i slingan. Är slingan för liten. Då kommer du bränna ut slingorna. I förtid. Och är den för stor kommer du inte få upp någon riktig värme. Så är det, så svårare än så är det inte. Jag har inte något negativt att säga om den egentligen. Den känns gedigen, det känns som att du kan dra ner backen ett par gånger när du håller på skruvar. Utan att den går sönder. Det känns verkligen som att det är vettig plast igen. Alltså inte någon sprött som kan gå sönder. Och smart lösning. Det är bara sån här klick, vrid, stick i den. Och då sitter han fast. Och så sen är bara en knapp du håller in. Och du ska inte köra den längre än 1 minut tror jag. Allt sånt här står i beskrivningen. Det är en ganska liten beskrivning. Så att, men de har lyckats baka in allt och han är på engelska. Så att det är kanon så sett. Förpackningen, klockren. Den här går att skruva undan på ett bra sätt. Innehåller ju både slingor och maskin. Och
Den är ju som sagt på 1000 watt. Sen är det ju så här som jag nämnde tidigare, just på grenrörsbultar och sådana saker, och vi ser som bärarms, vad heter det, bultar och sådana grejer, då är det ju kanon att ha en sån här. Det är ju perfekt. Och dessutom så, låt oss säga att du släpper på ett grenrör i ett motorutrymme. Och då vet du ju, det kan vara ganska tajt emellan inre hjulhuset och grenröret. Men det är ganska långa slingor på den här, så, alltså den här är ju den kortare, det finns längre också. Då kan du ju få ner den på ett bra sätt. Den är inte speciellt tjock även om man ser ut som det. Och värma löst dem. Så att den här kommer att komma åt mig i stort sett överallt skulle jag säga. Utan att behöva oroa dig för att bränna sönder bränsleslangar och kablage. Så att jag kan verkligen rekommendera den där. Jag tycker att ni ska slå till på en. Och det, för att nu är den så pass billig så att nu har man faktiskt råd att köpa en själv också. Hem till garaget. Som en vanlig hemmapulare som en annan är. Hur som helst, det finns en länk i beskrivningen till den här produkten och att ni kommer bli förvånad över priset, och det finns även en rabattkod, så att gå in och kika i länken nedanför. Hur som helst, jag hoppas ni gillar vad jag gör på kanalen, och ja, det var väl allt. Jag finns även på Instagram och TikTok. Jag är inte lika aktiv på TikTok. På Instagram lägger jag ut ganska mycket händelser, så att kolla in mig där också. Poppes Garage heter jag på båda ställena, så ja. Tryck på klockan där nere om du inte redan prenumererar också, som sagt. Så hörs vi i nästa video. Ha det gött!